Runt 1000 personer samlades idag på Medborgarplatsen i Stockholm för att demonstrera mot domen i det uppmärksammade Pirate Bay-fallet. Och det var med stolta händer som flaggor och fanor viftades med olika budskap om domen och IPRED-lagen. En av talarna var författaren Unni Drougge som höll med demonstranterna. Jag som författare står helt och hållet bakom hela den här rörelsen. Jag är så tacksam över att få delta, och vet ni vad vi gör just nu? Vi skriver historia! Och gissa vilka som kommer att vara den historiens hjältar! Och gissa vilka som kommer att vara den historiens töntar! Jag har tagit del av den här fildelningsdebatten som har pågått väldigt länge. Och eftersom jag har flera barn som är musiker, så vet jag att de har aldrig klarat att leva på sin musik om det inte vore för just nedladdningsprincipen. Dessutom tycker hon att hon som författare har tjänat på att hennes böcker har delats ut på nätet. Definitivt. Jag tycker det bara är tråkigt att inte fler författare inser detta. Att man tjänar alltid på att ha större närvaro på nätet och kunna stå närmare sina beundrare och sina läsare. Samtidigt har liknande demonstrationer hållits i Lund och Karlstad. I Göteborg planerar Piratpartiet hålla en demonstration på söndag.